till Ballerup cykelarena där vi har våran utställning ihop med moderbolaget HF Christiansen. Här har du ju en blå då. Är det den? Är den med här? Ja, den ska jag. Den är R2. Är den R2? Nej, det är det samma. Okej, det är bara färg. Är det den? Och sen har du den, är det samma? Det är också exakt samma.